السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللوب بريس اكتكسم هي تلكم الله سبحانه وتعالى بتكرهنم بيرهنم أم فلوتلس وك بيرهنم أم خيد ياغ فيتنا تنتفينس نوغن قدوم värd dyrkan utom Allah subhanahu wa ta'ala. Han har ingen medhjälpare. Han har ingen vid sin sida. Och jag vittnar att profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam har överlämnat budskapet till oss i sitt klara, vita sken. Den enda personen som vilseleder från den är den person som Allah subhanahu wa ta'ala har valt att vilseleda. Medan den person som Allah subhanahu wa ta'ala väljer att vägleda kan absolut ingen vilseleda. Vi ber därför Allah subhanahu wa ta'ala att hålla oss på den raka vägen. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att vara till hjälp till oss för att vara bättre och godare muslimer. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att han stabiliserar vårt hjärta på hans tro. På den iman som han har accepterat för mänskligheterna. För den iman som profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam och följeslagarna hade för att kunna erhålla ett gott liv i detta liv och det som är ännu bättre i det nästkommande liv hos Allah subhanahu wa ta'ala i ett paradis lika brett som himlarna och jorden. Den här sittningen som jag har är egentligen en sammanfattning av en sittning jag hade i Helsingborg. En sammanfattning av en sittning jag hade i Helsingborg. Där det hela gick ut på hur kan man erhålla ett friskt hjärta. Hur kan man erhålla ett friskt hjärta. Eller ett friskt hjärta kan man kalla det. Subhanallah. Vad gäller hjärtat? Och vad gäller dess tillstånd? Vad gäller dess skiftningar? Och vad gäller dess saker och ting som den kan ha? Och olika beteende. De är alldeles för många. Man kan ha ett dött hjärta. Man kan ha ett levande hjärta. Man kan ha ett friskt hjärta. Man kan ha ett sjukt hjärta. Man kan ha ett hjärta som är fyllt av hat. Och ett annat som är fyllt av kärlek. Allt detta kan man finna. Plus en rad olika egenskaper som hjärtat kan ha. Men vilket av dem är det som man vinner av? Vilken av de här, eller bland dem jag nämnde, som man kan erhålla ett paradis för? Som man kan erhålla någonting som är gott hos Allah subhanahu wa ta'ala. Vilket av de här tillstånden vill Allah subhanahu wa ta'ala att vi ska behandla det här hjärtat? Arbeta upp så att den blir bättre. Så att den mår bättre. Så att den gör så som Allah subhanahu wa ta'ala vill. Allah subhanahu wa ta'ala säger i kapitlet av Ash-Shu'ara, poeterna. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ illa man atta Allah bi qalbin salim. Den dag, alltså dum i dagen, som man inte får nytta av sina pengar eller sina barn utom den person som har kommit till Allah subhanahu wa ta'ala, möter Allah subhanahu wa ta'ala med ett friskt hjärta. Subhanallah, där har vi hela lösningen. Vill du lyckas hos Allah subhanahu wa ta'ala i din nästkommande liv, vill du vara ett av dem som är vinnare. Vill du få nytta av dina handlingar i detta liv, så är det en sak som gäller. Att behandla det hjärtat. För att erhålla ett qalbun salim, ett friskt hjärta. En helhetlig hjärta som dyrkar Allah subhanahu wa ta'ala. Som lyder Allah subhanahu wa ta'ala. Som underkastar sig Allah subhanahu wa ta'ala. För att hjärtat är precis som en motor i en bil. Hjärtat är precis som en motor i en bil. Det låter konstigt, men det är sanningen. En bil utan motor får man ingen nytta av. En bil utan motor kan aldrig accelerera på motorvägen. En bil utan motor kan aldrig köra dig någonstans. Det är dekorations. Och vem är det som får nytta av det? Vem är det som lägger stora pengar på en sak som man kan bara lägga eller parkera i parkeringen? Köper man en bil så vill man ha nytta av det. Är det sant? Det är så. Och har man ett hjärta och lever man ett liv, så lika bra att du får nytta av det så att du vinner hos Allah subhanahu wa ta'ala. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sammanfattar hjärtat på ett väldigt fint
väldigt fin metafor som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger. Hadis, en berättelse som både finns hos Al-Bukhari och Muslim från Abu Huraira radiyallahu anhu arda. Där han säger att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger: "Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa baynahuma umurun mushtabihat. Faman ittaqa ash-shubuhat faqad istabra lidinihi wa 'ardihi. Wa man waqa'a fi ash-shubuhat waqa'a fi al-haram." Kara'i يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه ألا وإن لكل ملك حمى ألا وإن حمى الله محارمه ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب ألا وهي القلب. سبحان الله بروفيت محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم definieras och ger oss en liknelse som vi kan förstå det. Där han säger, från Abu Huraira som källa som sagt: det som är halal är tydligt och klart. Och det som är haram är tydligt och klart. Vi vet om vad som är halal och vad som är haram. Det som har förekommit och föreskrivet i Koranen. Och genom profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam med klara meningar. Visst, Allah subhanahu wa ta'ala har utelämnat vissa saker. Inte av glömska. Hasha, som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger. Men som barmhärtighet för oss. Så vad säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam i denna hadisen från Bukhari och Muslim? Det som är halal är tydligt och klart. Och det som är haram är tydligt och klart. Och mellan de här två, halal och haram, finns det saker med tveksamheter. Så den som lämnar tveksamheterna har sannoliken vunnit för sin religion. Faqad istabra lidinihi. Man gör sig fri för sin religion och för sin heder. Så som en fåraherde. Här kommer liknelsen. Om du kommer att begå i haram eller i halal. Här kommer liknelsen som en fåraherde. Vad gör en fåraherde? Han har massor med får med sig. Går ut och betar sina får. Om inte han håller dem borta från andras ägodelar och andras mark. De fattar ingenting. Vad kommer de göra? De kommer hamna i felaktighet. Så vad är hans uppgift? Att se till att skydda dem. Att låta inte dem gå över gränsen till grannens mark, till kungens mark, som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger. Så det är hans uppgift. Och det är precis din uppgift, min bror, att behandla det hjärtat. Din syster, det angår dig också. Så att vad säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Så som en fåraherde som betar sina får, som i närheten av kungens mark. Om varje kung, sannoliken varje kung har sin egen mark som är förbjuden, som är för honom. Sannoliken har Allah subhanahu wa ta'ala sin förbjudna del. Det som är haram. Det är förbjudet att tillträda. Alla wa inna hima Allahi maharimo. Det som Allah subhanahu wa ta'ala har förbjudet, det är haram. Alla wa inna fil jasadi mudra. Sannoliken finns det en köttklump i kroppen. Om den är rättfärdig, vad resulterar det? Den resulterar att resten av kroppen är rättfärdigt. Och om den är icke-rättfärdigt, så är resten av kroppen icke-rättfärdigt. Så säger profeten Muhammad s.a.w. sannoliken är det hjärtat. Subhanallah. Ibn al-Qayyim, med Allah subhanahu wa ta'ala, var barmhärtig över hans själ. Han blir tillfrågad. Vad är ett friskt hjärta? Vad är ett friskt hjärta? Man huwa al-qalbu salim. Vad besvarade han? Han besvarade: al-qalbu salim huwa allazi saluma min ash-shirki wal-ghill. والحقد والحسد والشح والكبر وحب الدنيا والرئاسة. Ett friskt hjärta är det hjärtat som är fri från otrohandling, från kyrk, från att sätta någon vid Allahs sida. Och det är absolut största synden som en människa som begår, att sätta någon vid Allahs sida. Så vad säger han? Han säger: ett friskt hjärta är det hjärtat som är fri ifrån kyrk, otrohandling och ghill, hat. Att kunna ha hat i hjärtat. Att kunna hata någonting. Hat är någonting stort, mina syskon. Wallah är någonting stort. Se till att behandla hjärtat från allting som gör den oren, som gör den dålig, som gör den att du blir en sämre människa. Från ghill, hat och al-huqd. Att vara avundsad för människor.
Att kunna verkligen avske människor. Subhanallah, varför? Alla vi är skapade från Adam. Alla vi är skapade från Adam. Och alla vi kommer att hamna ner till marken igen. Vi kommer att lämna det här jorden. Vad kommer jag att förlita hos Allah? Mina goda handlingar. Och al-hasad. Avundsjukhet. Subhanallah. Att vara avundsjuk. Ex av människor har fått en ny bil. Så jag är avundsjuk av honom. Avundsjuk, subhanallah. Även på svenska låter det lite tungt. Man är avundsjuk. Man vill ha det han har. Man vill erhålla det personen har. Medan profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger la hasada illa fi snatain. Avundsjukhet är endast i två saker. Subhanallah. En man som har fått pengar som han spenderar dem för Allah subhanahu wa ta'ala skull. Och en man som har fått kunskap där han lär ut det. Det är det enda som man önskar sig. Inte för att ha. För att göra goda saker. För att vinna hos Allah subhanahu wa ta'ala. Och vad säger Ibn Qayyim? Och snålhet, subhanallah, det är en dålig egenskap som en troende, praktiserande kan ha. Och snålhet, säger han. Och hubbid dunya, och kärleken till det här jorden. Wallahi, det är grunden till all problem som vi lever i. Grunden till all problem som vi lever i idag, det är kärleken till detta dunya, till denna värld. Subhanallah. Vad kommer jag ta med mig? Vad kommer jag ta med mig till graven? Ingenting. Hade jag levt för 10 000 år tillbaka så kanske jag har tagit med mig mina ägodelar ner till graven. Men jag får inte nytta av dem. Och nu, subhanallah, det är knappt att man hamnar ner i jorden. Så att mina syskon, vi springer efter det här dunja. Efter de här världsliga sakerna. Men vi lämnar det. Vi tar ingenting med oss. Så vad är det man ska göra? Behandla det här hjärtat. För att kunna erhålla ett friskt hjärta. Kom ihåg vad jag sa precis. I kapitlet Ash-Shu'ara, poeterna, säger Allah subhanahu wa ta'ala يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Utom den som möter Allah subhanahu wa ta'ala med ett friskt hjärta. Ibn al-Qayyim i ett annat uttalande blev tillfrågad också om ett friskt hjärta. Vad besvarade han? Han besvarade لا تتم له سلامته مطلقا حتى يسلم من خمسة أشياء. Ett friskt hjärta kan aldrig bli frisk förrän den blir fri från fem olika saker. Subhanallah. Och det är de här punkterna som vi inshallah kommer att snabbt gå igenom. Snabbt gå igenom de här punkterna. Den blir aldrig frisk, eller den erhåller inte det rätta tillståndet förrän den blir fri från fem olika saker. Vilka är de? Han säger, min kyrkin yunaqidu tawhid. Min kyrkin yunaqidu tawhid. Och, wa min bid'atin tukhalifu sunna, wa shahwatun tukhalifu al-amr, wa ghiflatun tunaqidu dhikr, wa huwa yunaqidu tajrida wal-ikhlas. Subhanallah. Fem saker. Om man behandlar dem och bearbetar dem och kämpar hela tiden så kommer man att erhålla ett friskt hjärta. Den första punkten var min kyrkin yunaqidu tawhid. Ett hjärta måste vara fri till 100%. Inte 99,99. Till 100%. Det finns inte mer än 100%. Men hade det funnits så hade jag sagt 200%. 300%. Fri från kyrk överhuvudtaget. Du ska absolut inte tänka på att det finns någon gud eller någon gudom eller någonting som är värd dyrkan utom Allah subhanahu wa ta'ala. Som har skapat oss. Som gav oss alla de här gavorna som vi har runt omkring oss. Subhanallah. Titta på dig själv i spegeln, bror. Syster som brukar sitta framför spegeln i x antal timmar i veckan. Jag ska inte säga om dagen. Kolla på dig själv och beundra vilka gåvor Allah subhanahu wa ta'ala gav oss. Han gav oss allt. Två vackra ögon. En kropp som är hel. Ett hjärta som slår. Två ben som man går med. Wallahi, det är oändliga. Och det kan vi aldrig räkna. Det är vad Allah subhanahu wa ta'ala säger. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Om ni skulle räkna upp Allahs gåvor kommer ni aldrig att räkna upp dem.
Ni kan inte räkna upp dem för att de är alldeles för många. Luften som vi andas in och ut, det är från Allah subhanahu wa ta'ala. Det är gåva i sig själv. Kallt vatten. Subhanallah. Kolla på vårt tillstånd i Sverige. Så att Allah subhanahu wa ta'ala som har skapat oss, som gav oss allt som vi har runt omkring oss. Ja, allting. Jag kommer ihåg själv när jag kom till Sverige. Jag hade knappt någonting. Wallahi, knappt en påse med några underkläder i. Ingenting skämmas. Knappt en påse med underkläder. Det är Allah subhanahu wa ta'ala som gav mig allt jag har idag. Allt jag har idag är från Allah subhanahu wa ta'ala. Så förtjänar inte Allah subhanahu wa ta'ala att vi lovprisar honom, tackar honom, tillber honom, underkastar vi oss honom så som han subhanahu wa ta'ala vill. Wallahi, bakom varenda handling som man begår på den här jorden finns det någon slags mening. Och meningen är att vi ska tillbe Allah subhanahu wa ta'ala så som Allah subhanahu wa ta'ala vill. Och inte så som vi vill. Vi har ingen vilja. Vi har absolut ingen vilja, mina syskon. Absolut ingen vilja. Vi måste tillbe Allah subhanahu wa ta'ala så som han subhanahu wa ta'ala vill. Så som han accepterade denna religionen för oss. Då Allah subhanahu wa ta'ala säger: Al-yawmu akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Denna dag fullbordade jag er en religion och accepterade islam som en religion för er. Subhanallah. När Allah subhanahu wa ta'ala accepterade islam som en religion för oss. Han har accepterat detta som en religion. Religion, ett sätt att underkasta sig Allahs vilja. Följa och lida. Utan att ha några tveksamheter. Utan att säga men och men. Jag skulle. Jag kan bara göra på det här sättet eller på det sättet. Det finns bara ett sätt. Det som Allah subhanahu wa ta'ala vill och inget annat. Det är hans vilja genom boken eller genom Koranen. Genom boken eller genom profeten Sunna sallallahu alaihi wasallam. Det finns inget annat. Och det är nästa punkt subhanallah. Så första punkten är att man skulle ha tawhid i hjärtat som förnekar bort all otrohandling, all kök. Det här hjärtat kan endast leva med tawhid. Finns inte tawhid i det hjärtat så är det ett mörkt, dött hjärta även om den slår och pumpar blod. Det är inte det vi menar med dött hjärta. Ett dött hjärta som inte kommer ihåg Allah subhanahu wa ta'ala är ett dött hjärta. Ett dött hjärta som inte ominner Allah subhanahu wa ta'ala. Ett dött hjärta som inte tackar Allah subhanahu wa ta'ala. Lovprisar Allah subhanahu wa ta'ala så som Allah subhanahu wa ta'ala vill. Det är ett dött hjärta. Så se till att behandla det hjärtat, mina bröder, mina systrar. Wallahi, vi har inget annat. Sitt och fundera med dig själv alldeles i din ensamhet. Och fundera på det. Vem är det som kan tillföra dig nytta? Svaret är ingen. Vem är det som kan tillföra dig ondska? Svaret är ingen utom Allah subhanahu wa ta'ala. Lider du Allah subhanahu wa ta'ala kommer du få erhålla det du vill. Kommer du att erhålla det du vill. Men du måste börja med underkasta sig Allahs vilja och tro på honom så som han subhanahu wa ta'ala vill. Vad är nästa punkt? Wa bid'atun tukhalifu sunnah. Och där tillträder vi subhanallah i en, vi öppnar en dörr som är så stor som nästan inte går att stänga på en sittning på 20 minuter. Men mina syskon, bid'a, att hitta på någonting i religionen. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger tydligt och klart: Wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Och var en ny påhittad handling i religionen även vilseledande. Och varje vilseledning kommer att föra en till helvetet. Till elden. Vem av oss klarar av elden? Testa hemma. Eller gör inte det. Så att inte du säger, Bilal har gjort eller sagt att jag ska testa. Man föreställer dig en eld. Att du ska bara sätta din hand på elden. Och känna av. I 10 sekunder kommer du klara av det. Wallah, jag säger inte 10 minuter. Jag säger 10 sekunder. Eld. Kommer du klara av det? Precis. Det gör du inte. Om inte du klarar 10 sekunder, hur kan du klara ett evigt liv hos Allah subhanahu wa ta'ala i elden om inte du lyder Allah subhanahu wa ta'ala och följer profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Annars kommer inte du att leva ett gott liv. Ett bra liv.
Allah subhanahu wa ta'ala säger: "Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasul idha da'akum lima yuhyikum." O troende, lid Allah och lid sändebudet då han kallar er till det som kommer att få er att leva. Leva ett evigt liv hos Allah subhanahu wa ta'ala. Många människor som man har diskuterat med, som man har samtalat med, så säger man: "Bror, frukta Allah subhanahu wa ta'ala." Vad säger han? "Vi lever bara en gång. Vad är det med dig? Vi måste njuta av livet." Wallahi, du ljuger. Du lever inte alls en gång. Du kommer leva två gånger. Nu i testet. Och i det nästkommande liv hos Allah subhanahu wa ta'ala är nästa gång du kommer att leva. Och det är ett evigt liv. Och där får du välja. Paradiset eller helvetet. Valet är dit redan idag. Så vad säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam: "Wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar." Var en ny påskapad handling är en vilseledning, och var en vilseledning kommer att föra en till helvetet. Så vad är det vi ska följa och lyda profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Absolut, följa och lyda profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inget annat, så som han vill. Annars anklagade profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam att han inte förmedlat budskapet. Ja, det gör du. När du hittar på något nytt i religionen som inte han har gjort eller utfört. Vad betyder det? Säg inte att jag tillber Allah subhanahu wa ta'ala. Mannen, jag gör zikr till Allah subhanahu wa ta'ala på det här sättet. Anklagade profeten att inte han har förmedlat allting. Ja, det är fel. Allah vill inte ha det på det här sättet. Allah subhanahu wa ta'ala vill ha det med en specifik, med ett specifikt mönster, så som profeten gjorde. För att det som han gjorde är order från Allah subhanahu wa ta'ala. Det är Allah som ville att han skulle göra på det här sättet. Det kommer någon att säga: "Men vadå, kan man få straff för att man gör zikr på ett visst sätt, eller att man gör en viss handling på en viss sätt som inte profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam har gjort?" Allah kommer inte att acceptera det. Vad är det du sitter och gör? Du gör saker och ting som du tror att du kommer att komma in till paradiset med, som Allah subhanahu wa ta'ala inte accepterar, som Allah subhanahu wa ta'ala inte kommer att godta det. Jag kan ta ett exempel. Du jobbar ett företag. Ta klädesföretag som jag jobbar i Malmö. Medan jag jobbar i klädesföretaget i Malmö, vad är syftet? Att vi ska ha så bra försäljning som möjligt. Dagskassan ska vara så stor som möjligt. Tänk om jag skulle ta med mig massor med böcker och massor med broschyrer och sätta dem på jobbet i ett hörn och börja sälja böcker där. Speciellt islamiska böcker i en icke-islamisk butik. Kommer de att acceptera de som äger butiken? Nej, det är rätt. Det gör de inte. Varför? För att det är inte det som de marknadsför. Det är inte det som de säljer. Det är inte det som de vill tjäna pengar på. Vad är de vill tjäna på? Det konceptet som de har. Allahu Akbar. Om du accepterar detta, min bror, på en butik som bara är ute efter att tjäna pengar i detta liv. Subhanallah. Vi är anställda egentligen hos oss själva. Vi gör saker och ting för att hamna i ett paradis. Vår lön kommer att vara ett paradis. Du kommer aldrig att kunna erhålla din lön hos Allah subhanahu wa ta'ala om inte du gör det så som Allah subhanahu wa ta'ala vill. Och så som profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har gjort och har lämnat oss för. För att han säger: "Taraktukum ala al-bayda layluha kanahariha la yadhillu wa la yazighu anha illa halik." Jag har lämnat er på det klara vita. Dess natt är som dess dag. Den enda som vilseleder från den är den som har gått under. Det är tydligt och klart. Vill du tillkomma Allah subhanahu wa ta'ala närmare, så gör du det genom profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Du kollar upp vad han har gjort. Du kollar upp vad han har utfört. Du kollar upp hur sallallahu alaihi wasallam har gjort och gör det. Och underkasta dig det. Och sätt i praktiken, mannen, wallahi, du vinner inte annars. Wallahi, mannen, du vinner inte annars, syster. Dina kollegor och dina vänner lurar dig att du ska göra det ena eller det andra. Wallahi, jag vet hur det är. Vad
Varenda en som är vilseledd vill dra med sig alla människor till vilseledningen för att inte de ska vara ensamma. Det är shaitan som styr det hela. Så att vakna tillbaks och kolla tillbaks. Vill du ha eller vill du överhålla ett friskt hjärta? Ett hjärta som underkastar sig Allahs vilja. Ett hjärta, subhanallah, som lyder Allah subhanahu wa ta'ala. Ditt sändebud sallallahu alaihi wasallam. Han brukade tillbe Allah subhanahu wa ta'ala flera gånger, i flera tillfällen. Allahumma ya muqallib al-qulub, thabbit qalbi ala dinak. Ya Allah, ya Allah, vilket uttalande. Ett sändebud sallallahu alaihi wasallam. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Som Allah subhanahu wa ta'ala gav honom förlåtelse för allt. För allt. Han har aldrig begått fel. Och skulle aldrig begå fel. Men ändå gav Allah subhanahu wa ta'ala honom förlåtelse. Vad är det han brukar göra? Vad är det han brukar säga i sin sujud, i sin dua? O Allah, du som skiftar och ändrar på hjärtats tillstånd. Se till att stabilisera mitt hjärta för din religion. Subhanallah, detta är ditt sändebud, min bror. Detta är ditt sändebud, min bror. Sallallahu alaihi wasallam. Han har gjort detta för att lära dig hur du ska göra. För att lära mig hur jag ska utföra. För att vara vinnare i detta liv och i det nästkommande liv hos Allah subhanahu wa ta'ala. Så mina syskon, se till första punkten att inte ha någon otrohandling. Inte ens en promille. Inte ens en tiondel av en promille. Jag kan inte uttrycka det i matematiskt sätt bättre än så. Ingenting alls. Det ska vara noll. Kyrk i hjärtat. Du ska förlita dig på Allah. Vända dig till Allah. Underkasta dig Allah. Be Allah. Tacka Allah, lovprisa Allah. Ingen annan än Allah. Allt du har är från Allah. Det är Allah som ger dig, det är Allah som tar från dig. Och det är Allah subhanahu wa ta'ala som har skickat ditt sändebud, sallallahu alaihi wasallam, för att du ska lyda honom, följa honom och inte hitta på dumheter. Inte hitta på oklarheter. Inte säga att jag tillber Allah subhanahu wa ta'ala på det här sättet. Jag anser att detta är bra. Det är ingenting du har att anse. Allah subhanahu wa ta'ala har föreskrivit allt. Allt är färdigt. Religionen kan inte förnyas på det här sättet. Religionen kan endast följas så som Allah subhanahu wa ta'ala har kommit med. Det tredje punkten är وَشَهْوَةٌ تُخَالِفُ الْأَمْرِ. Subhanallah. Här har vi ett annat problem. Ett annat problem som vi verkligen, eller många människor upplever. Vad är det? Frestelse. Allahu Akbar. Livet är fullt av frestelse. Livet är fullt av frestelse. Någon kan säga nu, vadå frestelse? Nej, jag frestas inte. Wallahi, när du är sugen på att köpa en bättre bil än den du har, det är frestelse. Wallahi, när du vill byta din dator, det är frestelse. Att folk blir inte nöjda med det de har och de vill förnya sig hela tiden, hela tiden, hela tiden. De är frestade av det här livet, av det här dunja. Har du verkligen funderat på vad ordet dunja betyder? Dunja, det är någonting som är lägre. Nej, det är dunja. Så att vi är fullt omringade av frestelse i våra liv. Så se till att låta det här hjärtat mättas av Allahs kärlek. Kärleken till Allah subhanahu wa ta'ala. När den kommer in i hjärtat, wallahi, inget annat får plats i den. När profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam kärlek kommer in i hjärtat, inget annat kan komma in i den. Absolut inget annat. Bror som lyssnar på musik, som frestas åt musik, frukta Allah subhanahu wa ta'ala. Det är omöjligt att du säger jag älskar Allah och jag älskar musiken. Det finns ingenting. Kärleken som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inte mina ord, som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger, kärleken till Allah subhanahu wa ta'ala och till det här dunja kan inte samlas i en människans hjärta. Det är omöjligt. Du kan inte ha bägge två i det. Precis som en behållare i bilen, om vi ska gå tillbaka till bilen som vi hade i början. Bensinbehållaren kan endast innehålla bensin. Stoppar du i vatten i den kan du skrota bilen. Stoppar du in etika i den så kan du skrota bilen. Så att behållaren kan endast ha en sak. Och hjärtat kan endast ha kärleken till Allah subhanahu wa ta'ala. Utan det kärlek är det en död hjärta. Är det en död hjärta? Och shahwatun tukhalifu al-amr, det var den tredje. Och ghaflatun tunaqid al-dhikr. Många av oss, subhanallah, är långt från Allah subhanahu wa ta'ala. Ja?
Även de som ber sina fem dagliga böner. Även de som ber sina fem dagliga böner. De är långt från Allah subhanahu wa ta'ala. De har hamnat i någon slags rutin. De har hamnat i någon slags rutin. Att de tillber Allah subhanahu wa ta'ala. Gör sina fem dagliga böner precis som en rutin. Precis som jag kör till jobbet, tar motorvägen, sätter mig i bilen, kommer till jobbet. Och wallahi, ibland så glömmer jag. Subhanallah, jag kommer inte ihåg vägen jag körde. Den sitter i mig så att jag tänker inte alls på den längre. Och så är många människor. De vaknar på morgonen, ber sina två rak'at, knappt, inte ens sunna. Många av människor gör inte det. Men gör det, subhanallah. Sunna är det bästa bönen man kan utföra. Sen kommer dhuhrbönen, de ber fyra rak'at. Och så wallahi, innan de är klara, så har de börjat tänka på dunya. Man tillträder bönen och tänker vad fina format. Man tillträder bönen och tänker vilken biofilm man ska titta på. Man tillträder bönen och tänker om de har uppdaterat Facebook-sidan eller inte. Så att, vad är det man är ute efter? Subhanallah. Man kommer inte ihåg Allah subhanahu wa ta'ala tillräckligt. När Allah subhanahu wa ta'ala berömmer de som åminner honom, som tänker på honom, som nämner hans namn. Har du verkligen någon gång funderat på den här hadith Qudsi? Som Allah subhanahu wa ta'ala säger, där profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger att Allah säger att om du nämner Allah subhanahu wa ta'ala i din ensamhet, nämner Allah subhanahu wa ta'ala ditt namn i hans ensamhet. Om du nämner Allah subhanahu wa ta'alas namn i en samling av människor, nämner Allah subhanahu wa ta'ala ditt namn i en samling som är bättre än den. Subhanallah. Subhanallah. Har du funderat på det? Det har du inte. Gör det. Tänk på den hadisen. Gå igenom den. Och fundera den. Vad är det Allah subhanahu wa ta'ala gör för dig? Som nämner hans namn. Som åminner honom. Som lovprisar honom. Som tackar honom. Vi måste se till att få den här el-chocken. Wallahi, vi måste få den här el-chocken som vi har. För att kunna vakna. När är det vi får el-chocken? Är det när ens mamma har dött? Eller ens pappa har dött. Eller ens bror har gått bort. Eller någon i familjen har blivit allvarligt sjuk. Nej. Gör det när du är frisk. Ta'arraf ala Allah fi rakha. Ya'rifka fi shidda. Lär dig känna Allah subhanahu wa ta'ala. Under dina lätta stunder kommer Allah subhanahu wa ta'ala att lära känna dig vid dina svåra tillstånd. Vid dina svåra tillstånd. När du behöver hjälp av Allah subhanahu wa ta'ala kommer Allah subhanahu wa ta'ala hjälpa dig. Om du hade varit den personen som har kommit ihåg honom hela tiden. Tänkt på honom hela tiden. Nämnt hans namn hela tiden. Lovprisat honom hela tiden. Tackat honom hela tiden. Erhåller du detta, wallahi, då är du vinnare. Glömmer du bort detta, så är du förlorare. Har du glömt bort det lång tid av ditt liv, ingen fara, gå tillbaka till Allah. Allah inshallah kommer att vara glad för att du vänder dig tillbaka till honom. Underkastar dig honom. Det är aldrig för sent. Så länge till solen har gått upp från den motsatta riktningen, så är det inte för sent. Så är det inte för sent. Gå tillbaka till Allah subhanahu wa ta'ala, min bror. Vänd dig till Allah subhanahu wa ta'ala. Lid honom. Kom ihåg honom. Tänk på honom hela tiden. Samtidigt, säger Ibn al-Qayyim, sista punkten. Samtidigt som den här personen, vad är det han gör? Han yunaqid at-tajrida wal-ikhlas. Så hela tiden. Hans handlingar stämmer inte överens. De har inte ikhlas. Han gör en handling. Till och med goda handlingar egentligen. Men vad är det de fattas? Ikhlas. Han har inte behandlat hjärtat. Wallahi, vi kan få belöning för varenda handling som vi gör. När du tuggar maten, mannen. Syster. Maten du tuggar och får i dig. Med ikhlas och med uppriktighet får du belöning. Subhanallah. Men problemet är att det har blivit en vana. Vårt liv är som en vana. Vi är vana att göra på ett visst mönster. På ett visst sätt. På en viss metod. Vi bara gör det utan att vi tänker. Så att mina syskon, gå tillbaka till Allah subhanahu wa ta'ala. Ett friskt hjärta är det hjärtat som enbart älskar för Allah subhanahu wa ta'ala. Ett friskt hjärta är det hjärtat som enbart hatar
enbart för Allahs subhanahu wa ta'ala skull. Ett friskt hjärta är det hjärtat som ger människor enbart för Allahs subhanahu wa ta'ala. Som tar enbart för Allahs subhanahu wa ta'ala. Som äter med avsikten att jag gör detta för att jag ska få styrka för att tillbe Allahs subhanahu wa ta'ala. Detta är ett friskt hjärta. Det finns många. Man hatar enbart för Allah. Man älskar för Allah, man ger för Allah, man tar för Allah. Man blir ovän med någon enbart för Allahs skull. Och det menar jag att om det är någon som förnekar Allah, som säger någonting negativt eller dåligt om Allah subhanahu wa ta'ala, eller om religionen, eller om profeten, att jag inte har med honom att göra, jag lämnar honom. Och sen är det upp till honom och Allah subhanahu wa ta'ala, hur Allah vill göra med honom. Så att, vad är det vi bör tänka, mina syskon? Att vända oss till Allah subhanahu wa ta'ala. Underkasta oss hans vilja. Lyd honom. Lyd honom. Kom ihåg vad jag sa i början. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Den dag, på dummidagen. Har du funderat för det på dummidagen? Har du funderat vilka svårigheter vi kommer att få uppleva på dummidagen om inte vi möter Allah med ett friskt hjärta? Med ett hjärta som har varit uppbyggt till honom. Som inte haft någon utrohandling. Som har lytt och följt Allah subhanahu wa ta'ala. Och hans profet sallallahu alaihi wa sallam. Som har utfört sina handlingar för Allah subhanahu wa ta'alas skull. Gör vi detta kommer vi att vara vinnare. Inte bara i det nästkommande liv. Även i detta livet. Även i detta livet kommer du att leva lyckligt. Kommer du att vara glad i detta liv. Du kommer känna att allt detta, det är vad Allah vill. Varför ska jag vara ledsen? Varför ska jag vara arg? Så vill Allah och så händer. Och det är det vi brukar säga på arabiska. Ma sha' Allahu kan. Det som Allah subhanahu wa ta'ala vill kommer att vara framför dig. Du kommer inte kunna påverka eller ändra någonting. Så ge upp mannen. Tänk att allting som händer oss, allting som påverkar oss, allting som sker runt omkring oss är från Allah subhanahu wa ta'ala. Tacka Allah subhanahu wa ta'ala. Ta emot det. Behandla ditt hjärta. Gör goda handlingar. Gör saker och ting som du får nytta av i detta liv och i det nästkommande liv hos Allah subhanahu wa ta'ala. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att hålla oss på den raka vägen och vara till hjälp till oss för att vara bättre och godare muslimer. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.